Hon är brännsträng. Men inte alltid. Det är bra att ha henne här faktiskt. Ja. Okej, om det är någon spelare som blir arg så har hon det sättet att lugna ner dem och så. Hon har, she's got the tricks. Det är fina vitsord hon får av sina spelare Matilda Brink Larsen, trots att hon saknade tränarerfarenhet när hon startade Sandarna lag C för 3 år sedan. Då kom det någonstans mellan 10 och 30 personer på träningarna. Idag kan så många som 80 ensamkommande dyka upp på Heden, mitt i centrala Göteborg när lag C tränar. Jag mår jättebra när jag kommer träna med den lagen och träffa dem de som spelar här. Vet du, alla kommer från olika land. Det betyder allt för mig. Alltid vinna som gäller. För Matilda Brink Larsen var det en självklarhet att ställa upp när ungdomarna på boendet där hon jobbar efterfrågade en meningsfull fritid. Det skrämmer mig lite. Att man inte tänker att det här skulle kunna vara mina barn som kommer. Man kan inte bara bry sig om sig själv. Man kan se hela världen som en fotbollsplan, och är det en svag länk någonstans så måste man gå dit och stötta upp. Hon har en uthållighet och ett engagemang som är, ja, det är helt fantastiskt. Och det gör ju att det här bär, alltså lag C och det Sandarna gör, det är ju ingen dagslända. Vi har ju gjort det här i 3 år och det är ju väldigt mycket Matildas förtjänst. För att klara trycket ställer flera frivilliga upp med tränarbiten. Aina Lally, som själv är ensamkommande, har nu börjat träna de yngsta. Men tränarjobbet är inte alltid det allra lättaste. Om jag säger till dem du ska spela högerback, de spelar inte där, de spelar typ höger mittfält. Så de har inte position, men de lär sig, du vet. Man utvecklar sig, du vet, när man är ung. Killar! Vårt mål är kanske inte att utbilda en massa Zlatans här och sådär, utan det viktigaste är ju att de utvecklas både här på planen och sen ännu viktigare liksom som människor, så att de får ett bra liv här. Liksom.